och välkommen. Tack. Mm. Hej, nu ska vi se. Du är Stina Larsson. Ja. Och du är arbetslös. Ja. Mm. Du har arbetat som trollkarl tidigare. Just det. Mm. Har du dina papper med dig? Ja. Ja, just det. Har du A-kassakortet också? Ja. Tack, då ska vi se. Jaha, du Stina, du kan tyvärr inte få någon mer A-kassa. Varför då? Nej, jag ser nog helst att du försöker hitta ett annat jobb nu. Du vet, man kan inte gå runt hela tiden och få A-kassa. Inte? Nej. Det är klart att jag genast kan stämpla ditt kort här, Stina, omedelbart. Och så kommer du tillbaka till mig om 2 veckor. Tycker du att det blir bra så? Jättebra. Så. Där. Varsågod. Gud. Tack. Tack. Tack för det. Hej, hej. Välkommen till Underbara människa. Idag ska vi få träffa Ursula Tomtebo. Jag heter Nina Fatterius. Hon är Sveriges mest lästa deckarförfattare. Hon är elallergiker. Hon är försvunnen. En underbar människa som bor i skog. Jag, Nina Fatterius, ska hitta henne. Nu har jag hittat henne. Så. Nu står jag här utanför Ursulas elbefriade torp. I den värdiga skogen. Som en lus i rymden. Som en rök. Vi ska se om hon är hemma. Fan! Ursula har bott väldigt länge i storskogen och då kan man gärna bli lite pittoresk. Men hon har skrivit underbara böcker. Jag har några frågor. Många uppfattar ju dina böcker som, ja, skulle man säga ganska våldsamma. Hur kan det komma sig att en kvinna som du, underbara människa, Ah, nu får vi titta in. Nu får jag titta in i din lya, Ursula. Din fantasigrotta i storskogen där du smider och spinner dina intrigtrådar. Kom då. Kom med, ljudet. Nej, men ni ska inte vara rädd. Hon är bara exalterad att någon egentligen bryr sig om henne. Och inte bara hennes hjärnspöken. Kom nu. Hon vill bolla. Nej, hörni. Gå inte alla nu. Jag tror hon vill att alla är med. Vi har just sett journalisten Nina Fatterius sista reportage. En röst för de förtryckta och förnedrade har tystnat. Ett hjärta för de avvikande har stannat. Ett öra för de språklösa har dövats. En näsa för samtiden har täppts igen. En människa har avlidit. Farväl, Nina Fatterius. Vill på mig det. Vill på mig. Ja, så kunde det ha varit. Mycket väl. Om inte försynen stått på min sida. En arm idag, ett liv imorgon. Sån är verkligheten för oss journalister. Men slutar jag för det? Nej. Jag fortsätter. Oförtrutet. Oförväget. In i det sista. Jag heter Nina Fatterius. Och jag kommer tillbaka. Nej, nej, nej. Stanna bilden på mig. Stanna. Nästa vecka. Vi ses. Det är väl en bal på slottet. Det kan vara trist.
tråkigt. Alldeles underbart. Gudmor! Askungen. Men vad gör du här? Jag är här för att hjälpa dig. Du vill väl gå på balen? Jo. Jo, fast jag har ju ingenting att sätta på mig. Det ska vi nog ordna, mitt barn. Har du sytt en klänning åt mig? Nej, inte jag. Men mössen och fåglarna, mina vänner, har gjort det. Hallå? Kallar du det klänning? Ja, men vad hade du väntat för då? Jag sa ju att det var mössen och fåglarna som har gjort den. Men du är ju en god fe. Kan du inte trolla fram en ny åt mig? Jaha, och vad tror du fåglarna skulle säga då? Förstår du hur länge de har hållit på med den här klänningen? Det var med 5 minuter. Ja, vill du inte ta någon annan klänning? Nu behåller du den där på bara. Så, askungarna, ge mig det. Ja, men jag kommer inte tappa en skor. Jag kommer ju tappa hela jävla klänningen.